Följer du Starlight på TikTok? Vem? Följer du Starlight på TikTok? Jag tror inte det. Följer du Starlight på TikTok? Jag kan kolla. Vi gör så här tjejer, okej? Den första som går in nu och följer får en gratis mössa. Så skynda er, skynda er. Hallå? Hon går in Är det först. alltid? Hon var i router. Vem var först? Så du först eller? Kör sten, sax, påse. Nej, hon vann. Okej, du kan öppna den. Där. Tycker du om den eller inte? Ja, tack så Okej. mycket. Vet du vad du kan göra med den? Vänd den ut och in. Där. Tack så mycket. Jag dig 200 kronor. Hon bara, jag swishar dig 200 kronor om du får det. Hon fick den. Okej, som ni såg på videon så vann hon mössan som vi släpper imorgon klockan 19.00. De 10 första som köper får en skidmask på köpet.